Augustinsson och är född 94, alltså 20 år gammal. Jag har spelat i Brommapojkarnas A-lag i 2 år, i Göteborgs A-lag i 2 år och nu kommer en månad så flyttar jag till Köpenhamn. Träna extra så brukar jag alltid börja med lite och kicka lite bara för att känna på touchen där jag också. När man börjar kicka lite, kör några höga och kör några låga. Och där man också kör med båda fötterna för att ja, hitta kontrollen med båda. Det jag också brukar göra när jag kör uppvärmning är att jag brukar köra lite. Jag brukar ha en tränare med mig då, eller en annan medspelare som brukar kasta bollen. Bredsida, lite brist. Bara för att känna på touchen. Det jag också brukar göra är att jag brukar ställa mig vänd åt andra hållet så det bara ser lite svårare. Och så ska min partner här säga hur många touch jag ska ta. 2 touch. Man lägger 2 koner och man får bollen utanför konen och så flyttar man över till andra. Och beroende på hur bra det är och hur bra första touch du är så får du känna av hårdheten. Och nu ska jag visa lite lättare. En annan övning som jag brukar köra när jag börjar bli varm är att man lägger upp 2 kommor på varje sida. Jag står några meter ifrån. Tränare eller ja, kompis med mig som står emellan målen. Så då skickar jag upp en crossboll som ni ser i videon. Att träna mottagningar. Jag står i en liten ruta så har jag en kompis eller tränare som sätter dåliga bollar till mig. De ska vara dåliga för att det är då det, ja, så det blir svårare och det är då det utvecklas. Så han ska skicka dåliga bollar till mig och jag ska försöka behålla bollen inom rutan så inte jag får för lång touch och sådär. Så det är det går ut på. Det är viktigt att du fokuserar hela tiden på varje boll. Jag prickar rätt långt fram på foten. Man måste vara explosiv pendel så att så inlägget blir hårt. Och det är många fel tycker jag, framförallt i Allsvenskan och i Sverige. Även utomlands, att de vågar inte trycka till bollen. Så det blir mycket, mycket snö på bollarna, sådana ballongbollar som man säger. Så ja, det är viktigt att du trycker till bollen och verkligen vågar ta i. För då gör det enklare för forwarden också. Får den ett högt inlägg så är det svårt att få kraft på den. Slår ett hårt inlägg så är det mycket enklare. Så det är det du ska tänka på. Jag brukar tänka på att jag kommer explosivt till bollen så att det blir mycket fart. Och som ni ser i videon sen så fortsätter jag med pendeln efter och jag släpper stöd i benet. Och det, om ni kollar väldigt noga på om och om igen så ser ni att jag släpper stöd i benet. Och det gör att det också blir mer kraft men också att man får det här dyket. Framförallt när du är nära som ni är på videon här, då måste man få dyket över muren och ja, det är väldigt viktigt. Sen en annan viktig sak är det sitter i huvudet. Man måste verkligen tro på att man ska sätta den och tro att man kan få det där dyket över. Det är då man gör det. Tror man inte på det så går det inte heller. Så det är lite tips jag kan ge. Ja, det här är ungefär en sån här individuell träning som jag brukar köra och ja, det ni ska tänka er bara att själva utförandet så ska det ju självklart gå mycket snabbare än vad jag gör. Men jag hoppas nu att det är ett bra tempo så ni hänger med och, ja, och kan se hur ni ska göra allt. Och, ja, tack för att ni har kollat på den här videon och gå in och kolla på extraträning.se. Det är en grym hemsida och extra träning är otroligt viktig. Glöm aldrig det.